Överläge för Filip Larsen och hans danska kompisar. Larsen här, Böttger, Gren, Böttger. Filip Larsen söker position vid blå linjen nu. Gren håller i pucken. Här är Filip Larsen. Skott kommer inte fram mot U1. Här istället då Mikkel Böttger. Stål framför mål. Det är gott om danska spelare framför Cristobal U1. Här är Mikkel Böttger. Vill gärna ha Filip Larsen i skott. Här är Larsen. Skjuter på täckande fransk klubba. Det där med att ha spelare framför mål, det har sina både för- och nackdelar. Är man för många spelare framför mål, då är det svårt att få igenom puckarna. Och här kändes det som att det var för grötigt. Ja, det gäller att jobba in och ut, framförallt för den andra spelaren så att säga. Frankrike fullt manskap nu. Och det var inga större bekymmer för Frankrike att försvara sig med en man mindre. Nej, verkligen inte. Björkstrand lägger ner mot Fredrik Storm som kommer från egna båset. Tillbaka till Björkstrand som försöker till Storm ytterligare en gång. Lite för plottrigt anspel. Meunier. En avvaktande utvisning på en dansk som åker på Huet nere vid målet. Utanför bild. Kommer där. Interference är tecknet som görs. Här är Jesper Jensen möjligen som är syndabock. Här har vi den situationen. Domarna är ju väldigt hårda i den där bedömningen när man åker på målvakten. Och det behöver man inte vara någon avancerad domare för att ta den uppgiften. Här, man får pucken i ansiktet. Ja. Snabbt in kanske för att sy eller få lite omplåstring. Jannik Hansen. Frankrike är ganska bra i powerplay, har varit under turneringen. 5 gjorda mål på 21 försök, 23,8 i utdelningsprocent. Det är bra, de är på 5:e plats efter USA, Ryssland, Schweiz och Lettland. Och 23,81 är en bra siffra. Är det lite problem med isen möjligen någonstans? Ja, om de ska ta bort blod efter Jannik Hansen. Ja, det kan det vara. Precis. Här har ni blodvitet från danske spelaren.